När våren kommer vill vi uppleva allt liv på nytt. Vi förundras över den rikedom som finns i naturen. För mig, som under en period bodde i en annan del av landet och som nu bor i Glommen, är det fantastiskt att ha så nära till så många platser med rikt fågelliv. Följ med mig till 3 favoritplatser. Vi börjar tidigt i april. Idag är det 6 april. Det har kommit lite snö här under natten. Jag är ute vid Munkagårdsfloen och tänker se lite vad som finns för någonting här. Det verkar vara full fart på fåglarna. Sånglärkorna drillar, tofsviporna är igång och man har mycket skrattmås här. Det här är en fint återskapad miljö där man kommer fåglarna nära, särskilt från gömslet. Jag flög förbi en havsörn som sen satte sig här borta. Så det är riktigt trevligt och nu hoppas jag att jag ska få några fina bilder också. Blåhaken är tillbaka i kanten på naturreservatet Digesgård norr om Glommen. Där sitter den ofta lite skymd och sjunger sina vackra sångstrofer med stor variation, ofta med inslag av härmningar. Den här blåhaken har vit stjärna på bröstet till skillnad från de vi är vana vid i fjällen, som har röd. De vitstjärniga har blivit vanliga här i och med varmare klimat, häckar annars längre söderut i Europa. Det finns en liten vattensamling i skogen i Lönestig som brukar dra till sig en del spännande fåglar. Den här dagen låg det som vanligt några krickor och ett par gräsänder. Efter en stund upptäckte jag att det även fanns 6 stycken grönbenor som letade mat bland det höga gräset. Även den lilla rörhönan visade sig en kort stund. En tofsvipa stack upp huvudet ur gräset och såg väldigt orolig ut och snart visade sig varför. Det var nämligen en röd glada som cirklade över vattensamlingen.
Sista turen går återigen till Munkagårdsfloen. Våtmarken sprudlar nu verkligen av liv. Eftersom Munkagårdsfloen ligger så lättillgängligt stannar jag ofta till här, ibland på vägen till och från arbetet. Skrattmåsen dominerar både i antal och med sin ljudkuliss. Det är nästan öronbedövande, härligt. Sitter man här en stund så händer det alltid något spännande. Ett par snatteränder simmar några meter från gömslet helt obekymrade av min närvaro. I den bortre kanten av vattenytan håller även ett par skedänder till idag. Alltid lika roligt att se dem. Strandsgatan har jag tidigare år sett häcka här på en av de små öarna nära gömslet. Det var en fin upplevelse att se dem komma med något maskliknande och ge sin fågelunge. Vår minsta and, krickan, vill gärna hålla till lite längre bort. Men ibland simmar de förbi lite närmare. Hanen är lätt att känna igen på sin svagt gula gump. Kommer man nära och solen lyser ser man den vackert gröna teckningen på huvudet. En sothöna jagar bort en vattensork. Tofsvipan är ständigt orolig och på sin vakt. Nu väntar maj månad, mer grönska, varmare dagar. Visst är detta en särskild tid på året.